Hur stor är sannolikheten att ingen av kulorna är blå? Så Sannolikheten ingen blå. Då ska jag alltså ta en gul ur första högen här. Så det är två gynnsamma av tre möjligheter. Och så sen här så finns det en gynnsam av tre alternativ. Två gånger ett, det är lika med två. 3 gånger 3 är 9. Så sannolikheten för att inte få någon blå alls är 2 niondelar.